Ja, men kör, välkommen till Albysven. Det är dags att göra plommonsylt. Jag har förberett här 1,5 kilo hackat. I med det i en gryta. Det kommer krympa. 2 kanelstänger. Lite vaniljsocker. 2 deciliter vatten. Vi startar plattan. Och så ska vi då ha syltsocker i. Och vi ska inte ha hela paketet. Det står här bak på hur det ska förhålla sig till lättsockrat. På 2 kilo bär det 1 kilo. Och det blir då, eftersom det är 1,5 kilo så blir det 750 gram strösocker. Ja, syltsocker. Och här är ju allting i för konserveringsmedel och förtjockningsmedel. Allt som ska vara för att få till en perfekt sylt. Och i med sockret har jag liksom mätt upp med våg. Ja, det här ska ju röras runt lite grann, men nu ska vi först låta vätskan komma ur plommorna. Sockret ska smälta och ska vi vända runt, ta en kvart, 20 minuter, 25 kanske. Det finns egentligen ingenting godare än hemmakokt sylt. Plommonsylten håller på att bli färdig. Vi ska släcka för plattan vilken sekund som helst. Och ska vi då fiska upp kanelstängerna. Här har vi en. Så. Ska det finnas en till? Kanske där. Och där släckte vi den. Så, nu ska sylten stå där och svalna lite grann innan vi öser upp den i glasburkar. Det är dags att tappa upp sylten på glasburkar. Någonting sådant på med locket. Spänna åt dem lite grann. Nu ska torka av dem. Hemkokt plommonsylt. Ja, det kan väl inte bli bättre än så. Jag har en liten burk till här. Som nu är den jättevarm, men det gör ingenting. Vi tar lite på en sked och blåser. Alltså, ja, det är svårt att förklara, men det är ett rent halleluja-moment. Ja, men tack för att ni kollade på min kanal. Hoppas verkligen att jag på ett eller annat vis inspirerat att göra plommonsylt. Är det sylt överhuvudtaget? Det är sådana tider nu, ute i mark och plocka. Det finns vilda just nu också. Så ses vi. Får ni ha det. Tja!